Så jag bara en och en typ. Ja. För mig dåligt med folk. De på swarma här. Yes. Finns någon scumbag tower and priest här som håller på dödar. Han har ju PP på. Shit, vi facade så jag ser han inte. Så han dödar Alliance NPCs. Okej, okay, jag tar honom. Kill him, dude. Kill him, dude. I'm going in dry. Jag tar han. Vänta, det är en till här. Oh nej. Fuck, jag dödade priesten i alla fall. Nice. Två mot en. No problem, no problem. Good fortune to all friends of the grandma. En DK också? Ja. Fucking hell. Stupid ass DK bitch. Där gör vi med hordes.